Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till en Happy Wheels till. Jag blev så glad efter att ha gjort senaste videon så jag bestämde mig för att göra en till direkt efter. Ja, ni vet hur jag är. Jag är lite sådär. Ja, i alla fall. Nu kör vi! Från början, från display count kan vi köra från. Okej, hungry. Men jag har redan kört dem här. Vi kan sortera efter today, se vad som händer. Nej. Okej. Om vi tar this week och så tar vi sortera från rating istället. Så kommer nu kör vi newest. Det är inte ofta man kör newest på den här kanalen. Så det är... det testar vi med. Okej. Okay. Oh, well, huh? Okej. Okay. Ska jag kasta huvuden alltså? Jaha. Jaha. Okej. Okay. Vi testar en gång till. Vilket hål ska jag komma? Ja, det står här under vilket hål jag ska komma i, men kanske inte det hålet kanske direkt. Nada nothing. Åh, sjö, det är monster. Monster eye. Dears blogger. Victoria unlock win. Victoria win! Yes. Jag måste unlocka winnet då innan jag kan winna då alltså. Det kan inte vara så svårt. Det är bara att... Jag fick monsterögat. Jag sitter väldigt obekväm, känner jag. Så vi kan rätta till mig lite sådär. Perfekt. Nu känner jag... Nu har jag inga bollar kvar bara för det. Ah, ja. Det här stannar en gång till bara. Nu kommer monsterögat igen. Den har ju inte så jättemycket användning för. Och nu sabbar jag det hela igen. Så, nu tack. Nu ska vi se. Om bara han kan hamna i rätt hål för en gångs skull. Ja, jag fick ju monsterögat. Så kanske en liten chans att vinna ändå. Ska vi se. Nej. Nej, du. Flyg rätt hål, tack. Man ska använda sig skydd kanske, eller hur funkar det? What? Vad har armen med någonting att göra? Det här går ingen vidare alltså, det gör inte det. Det bara kan... Trilla i rätt hål, för en gångs skull. Men det vill den inte. Det är väldigt bra på att hamna i vinsthålet, men... Inte just det. Jo, vänta! Jag fick ju monsterögat där. Kunde jag ju vunnit där, men det... Nu fick jag ju armen istället. Vad är poängen med armen egentligen? Jag fattar inte det. Vad ska... Men det bara kan... Snälla! Jag står allting på spanska för det. Det fattar inte jag. Det är väl kanske en spansk som har gjort spelet kanske, inte vet jag. Kanske det, jag vet inte. Snälla nu, lite. Kan det gå lite? Så nu tack, nu ska vi se. Nej. Fel hål igen. Det är inte lätt alltså. Inte där, nej. Inte där heller. Nu så. Nej. Jo, ögat nu. Sista hoppet. Sista. Okej. Okay. Någon gång i mitt liv ska jag sätta den här banan. Jag känner det. Men... Yes! Nej! Ska jag swinga med det också? Ja. Jag orkar inte. Oh shit, vad rätt allting var. Oh. Bloodface. Ja, vad det är fyr. Okej. Ska vi vara tomten kanske? Ja. Lite tomte-action kanske. Oj, shit. What? Ah, han går sönder direkt. Jag lever. Han lever. Nej, jag kan ju testa någon annan gubbe kanske. Jag vet inte. Han där. Oh, shit. Vad är poängen med det hela? Vad är poängen? Vi tar någon liten person. Indiana Jones är rätt liten, han kan vi ta. Men sluta! Vad gör han? Vad är poängen? What's the point of this? My first level. Ja, låter bra. Någons första level, den brukar alltid vara bäst alltså. Det känner det. Made by Benny Boy. Benny Boy. Väldigt bra. Väldigt bra namn måste jag säga. Vad är det här? What the fuck?
okej. Okay. Åh, oh, shit, inte sån här skit. Åh, oh, shit, jag gillar inte sån skit. Åh, oh. Wow. Vad är poängen med det här? Snälla. Och normalt. Där. Det måste, en sko. Det är en sko under cykeln. Oh shit. What is happening? Vad är poängen? Paluten. Paluten Rage Mode 1. Det låter bra. Oj, shit. What the heck is this? What the heck? Ah! Wow! Vad är poängen egentligen? Jag fattar inte det. Ah! Det var nog inte poängen. Men jag lever. Hur kan jag leva? Hur kan... Du ser nu som Darth Vader i slutet på tredje filmen. Eller sjätte filmen, eller hur man ska säga det. Men Soluda. Soluda sårar dig själv. Kan han inte bara åka normalt? Oh shit, nu höll jag nästan på att åka över. Det var inte meningen. Eller? Vad händer? Vad händer med mig? Oh shit, jag klarade. Åkte över hela skiten. Oh, den vill jag inte nudda kanske. Jag ska bara kanske... Jaha. Jag skulle bara göra något sånt, okej. Okay. Men hur kommer jag upp där då? Jaha, jag kan bara åka här, okej. Okay. Okej, okay. Ja, det här är ju ingen rolig bana, så måste jag ju... Säga! Okej. Okay. Det är lite spännande att testa på banan som är... Som man alltså, som ingen kör. Oh shit alltså. Shit, oh my god, oh my god, oh my god, det här är inte bra. Det här är inte bra. Wow. Min son, du får ligga där, men det gör väl kanske inget. Nej, det gör det inte. Åh, oh, herregud. Oh, det låter så mycket. Åh, oh, jag lever! Ah! Hjärtat! Ah! Okej. Okay. Men du, sluta! Sluta! Kan du inte åka normalt? Men snälla. Det här går inte alltså. Shit, vad svårt är det. Shit, vad svårt är det. Okej, det går bra. Det går bra. Det går bra. Så det är inte bra på tyska kanske, men det... Men ja, jag är inte så bra på tyska heller, så det... Förklara sig lite. Det går framåt, men inte så fort. Om man tar en i taget så här, så blir det inte vara så farligt. Ja, nej, det beror på om man ser det. Okej. Sista försöket nu. Annars så. Oh shit, hur kan jag leva? Hur kan jag leva? Jäklar vad jag skadade mig. Shit. Men mus. Flytt på dig. Jag vill inte se ditt ansikte. Oh shit. Vad var det? Shit. Wow. Wow. Det kommer grejer från alla håll liksom. Fast att jag inte nuddar dem. Och inte de där igen. Jag försvann inte egentligen, jag bara låtsades. Dangerous Street av Slime. Slime Rugby. Det är inte så Slime Budgie, men nu är det inte. Budgie. Slime Rugby står det. The level has guns, okej. The level has guns. Oh shit, oh! Okej. Hur gör jag för att undvika han då? Kan man fråga sig. Så här kanske. What the heck? Oh, what the heck? Ska... Det var ett konstigt typ av... Hur vinner jag det här? Så skulle jag inte göra egentligen. Nu cyklar vi in i den. Det gick inte längre. Man får kanske sväva över lite. Kanske... Oh, shit, jag klarade det. I made it. All by myself. Oh, shit. Jag klarade det allting. Jag klarade allting med smärre skador. Om du bara åker... Nej, det skulle jag inte.
Om du åker lite lugnare kanske. Det är kanske enklare. Det är någon typ av plattform där som om man trycker på den så flyger man. Testa här nu så jag kan flyga lite. Oh, oh. Det gick. Okej. Okay. Vad är det här? Well, what? What? Okej. Okay. Vad är det här? Old man survival. Necromancer XXX. Okej. Okay. Hold right arrow key. 47 seconds. Kan testa från början igen kanske. Är det så här man ska göra för att vinna banan? Det trodde jag ju inte. Get this, okay. Ska jag? You're an old man and need help. You can't walk, so you need this. The town all the town hates you because you screwed up for the town. Can you survive? Ja du, det kan man undra. Vad ska de... Oh shit, jäklar. Vad skulle han med mig att göra kanske? Det vet jag inte. Oh shit, hon har en kniv! Kvinnan har en kniv! Knivar är ju inte så bra att ha i ansiktet kan jag ju säga direkt. Man håller den så, okej. Okay. Men ta den då! Ja, men... Herregud. Vad är det här? What is this? Ja, men du... Sluta! Jag bara tar glider normalt här kanske. Nu här. Yes, jag fick den. Haha. Okej. Okay. Can you survive? Vi får se. Det gick ju ganska bra sist i alla fall. Men du, öppna den. Kan inte öppna sin egen dörr? Det är bra. Så nu, tack så mycket. Så. Vem kan stoppa mig när jag bara rullar fram? Men du, sluta ta mig på pungen. Vill ni lära oss ta pungen? Sluta kasta knivar. Sluta. Oh shit. Det är en kniv i min rollator. Eller vad heter det? Oh shit, en yxa hade han. Det är så inte. De drar sig till mig ju. De drar sig till mig. Hur ska jag kunna stoppa dem då? Nu kommer mitt sista försök. Ja. Ja, oh, det finns så mycket att göra men så lite tid att göra. Good luck with this. Thank you. Tack så mycket. What the? What the? Vad är det? Åh, oh, herregud. Shit! Ah, herregud. Vad är det här? Någon slags orm av någon slag. Okej. Alltså det här är ju helt sjukt. Det här är helt sjukt. Det är så konstiga banor. Det var någonting bakom här. Vad är det där för någonting? Vad är det för någonting? Alltså herregud. Aldrig sett något liknande. Det är ju helt sjukt där. Okej, okay. Impossible Granville. Vi kör en annan nu, jag orkar inte. Vi kör The Fat Man. On a Land Rover. Oh shit! Vad är det här? flyger! Jag vann! Jag vann! Okej. Okay. Wee! Death by a toilet. Han dog. Av en toalett. I alla fall. Vi kör här helikopterkillen. Jag har alltid velat köra helikopterkillen. Han har alltid varit min favorit. Okej. Okay. Det var ju kortbanade där. Jag vet inte vad som var målet riktigt sådär. Men aha, nu då är jag där. Det där kanske inte var meningen. Nej. Och han hamnade i toaletten. Så det är antar att det... det får vara slutet för den banan. Okej. Okay. Spiceman. Av Drasolaj. What is happening to me? Jag känner tyngdlösheten dra i kroppen och jag känner mina muskler att de tänds ut och jag känner att jag svävar i rymden och kastar lite vattenmeloner.
Kom nu vattenmelon, vi ska ta dig till himmelriket. Nähe, det vill jag säga inte, nähe. Nähe. Gulp. Buggy Cars. Av Olas Gaming. Summit, hör på säga. Play. Vad gör han nu? Okej, okay, det där kan inte vara normal ställning. Oh, God. What? Real bitch av Herrefer. Alltså, banorna blir verkligen bara konstigare och konstigare här. För varje gång man kör dem. Right if you got a real glitch. Nu ska vi fixa oss en glitch, hade du. Nu ska vi fixa oss en glitch, förstår du. Men herregud. Vem? Man gör en låda och så postar man den. Det är ju... Vem gör det? Haha. Have fun. Hahaha. Av Steven. Vi kanske ska vara de här för en gångs skull, vem vet. Ska vi vara en annan kanske? Kill Castro! Ja. Oh. Vi tar cykelmannen här. For the Cuba Castro. Fidel Castro kanske de syftar på, men jag vet inte. Och någon normalare. Vad är det här? Varför är banorna så randoma? Jag orkar inte. Rabbi Joshua Koshi. Lucy Ferek Daniel. Ta det då. Easy. Easy? Okej. Vav. Good. Sabarase. Kalheshi. Oj då, den var tjock den. Men du. Oh shit, vilken ramp jag fick här. Du, om du åker upp på den där, kanske vi kan ha lite kul. Kanske vi kan ha lite kul. Åk upp där. Så, nej, det gick så inte det. Men du. Vi kan åka. Men sluta. Sluta. Hon, sluta. Men shit. Vad är det här? Men åk normalt, snälla. Allt jag vill är att du åker normalt. Den här är tjock alltså. Den är riktigt tjock alltså. Herregud. Herregud. Yes. Haha. I'm a man of steel. Like Sean Connery. You know Sean Connery. Who turns every S into a sound. You know. Save a car. Hi. This is my 3 level. Other guys are gangsters and they stole your car. Save car. And not be dead. Alltså, that English. Jag måste verkligen ge henne. Åh, herregud, vad är det här? Okej. Nu är det de här två som ska ut på äventyr, okej? What is happening? What? Vad är detta? Varför beter sig hans kroppsdelar så konstigt? Ja, men herregud. Är någon antigravitationsbana där eller? Jag gillar hur de här mopparna inte låter någonting. Det är lite kul. Oh shit, shit. Så skulle jag kanske inte gjort, men det gick ju bra i alla fall det där. Så har jag aldrig hört henne säga. Ska vi hitta en sista seriös bana att spela nu? Mario Bros 2. Okej. Okay. Oh, ricorda Sigolamonte. Monette. Monette. Okej. Den ska vi inte... Yes! Coin, bitch! Oh! Det gick ju bra där. Ska jag ner där rödet nu kanske, eller? Okej, okay. Nej, det vi skiter i. Jag tycker ändå inte att det där rödet var så gött. Okej. Här är kanske... Sluta! Shit, sluta! Snälla. Okej. Okay. Vi må ha mycket pilar på oss, men vi överlevde. Kanske inte min son så där jättemycket, men i alla fall. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon och skriva en kommentar och kommentera. För det tycker jag om när man kommenterar. I alla fall.
Vi syns i nästa del. Jag har planerat nu att på något sätt ska jag... Jag vet inte. För det känns som att de här Happy Wheels-delarna har börjat bli lite enformiga. Nej, men jag har funderat på att liksom göra en mer specifik serie och sen liksom speciellt för varje avsnitt, typ olika thumbnails och sådär. Så vi får se hur jag ska göra med det. Så tanken är att jag ska göra en helt ny säsong, om ni vill kalla det så, utav Happy Wheels. Men som sagt, vi får se hur det blir. Vi ses i nästa del. Så hej då.